letar efter Engel på botten, når inte fram med den. Här kommer Winroth. Och vi har 1-0 till Storvreta efter 7:41. Niklas Winroth svarar för sitt andra mål för säsongen. Så Samuelsson fortsatt fina passningar och det är ett underbart vackert innebandy mål från Storvreta. Henrik Stenberg sist på bollen. Och mål och Stenberg runt kassen. Avslut rakt i täck från Jimmy Pettersson. Och den når fram till Winroth. Kan han hitta på någonting? Ja, vi har straff. Och det var inte Viktor Klinsten nöjd med. Och det där gör han ju vansinnigt behärskat, André Andersson. Och Vecco Vipers har kontakt. Pettersson upp till Berggren, över till Samuelsson som spelar till Stenberg. Och vi har snabb replik från hemmalaget. Och återigen är det Henrik Stenberg som svarar. Pettersson här ute, han skjuter och det var ett skott som hette duga. Kommer till Viktor Andersson upp med den till Bergen och Samuelsson. Och den är inne, Mattias Samuelsson. 4-1 Storvreta efter en lång upprullning. Ros, han skjuter i mål och Växjö har gjort mål. Högt upp på Granberg. Stenberg högt upp och inte bollen i med sig och Kolmer. I slottet krigar han dit 3-4 med 4 minuter kvar. Och den här matchen lever i allra högsta grad. Engel vid bollen. Ja, man hinner få iväg ett avslut, men det blir inte tillräckligt för Johan Ros och Storvreta tar 3 poäng hemma mot Växjö. Och det är tjafs efteråt.